Samsungs Galaxy S23-serie är några av de bästa mobilerna just nu, men de är också väldigt, väldigt dyra. Det har varit en markant prishöjning på Samsungs toppmobiler från förra året, som innan de var dyra, till i år. Men det är ju inte de enda Samsung-mobilerna som finns, och vill man fortfarande ha sin Samsung så finns det alternativ. Bästa just nu är nya Galaxy A54. Den är till det yttre väldigt lik just Galaxy S23 Plus. Det är nästan samma format, nästan samma tjocklek, samma design, samma vikt som den. Men med ett pris som ligger på under hälften. Den kostar alltså 6290 kronor i den version som kommer med 8 GB RAM-in och 256 GB lagring. Tittar vi på samma minneskonfiguration för en Galaxy S23 Plus så ligger den på 14490. Så frågan är, vad har Samsung bantat bort här? Vad får du kompromissa med för att komma ner till halva priset eller till och med mindre än halva priset? Ja, för det första är det en billigare byggd mobil. Det är Gorilla Glass 5 på framsidan och även på baksidan. Istället för senaste varianten av Gorilla Glass. Det är plast i ramen här istället för metall. Och det är ett helt enkelt lite billigare och plastigare bygge. Fortfarande hyfsat bra premiumkänsla i det, men det märks att det faktiskt är lite grann mer åt budgethållet. Samsung har dock inte kompromissat för tåligheten så mycket här. Det är fortfarande som sagt Gorilla Glass på både fram- och baksida. Den känns stadig att använda. Och den har faktiskt fortfarande vattentät konstruktion. IP67-klassad ska den vara. Kameran också en nedbantning med den stora skillnaden att den tredje linsen här inte är en zoomkamera utan en makrokamera. Annars är det faktiskt fortfarande en 5 megapixels huvudsensor och en 12 megapixel vidvinkel här. Och den fotar ganska så bra måste jag säga. Det är vissa saker som inte riktigt funkar lika bra som det gör med en S23 Plus. Men för det mesta så tar den riktigt bra bilder. Skillnaden är väl snarare just det att prestandan i den här är lite lägre. Så att vissa saker går inte lika snabbt och smidigt. Så att sånt som långexponeringar och snabb autofokus och så vidare får den kämpa lite grann med. Inte mycket, men lite. Den största skillnaden på den här och Samsungs Galaxy S23-mobiler är absolut prestandan. Det här kostar som sagt ungefär hälften så mycket och den presterar ungefär hälften så bra också. Här sitter fortfarande faktiskt en Exynos-krets. Samsung fortsätter alltså med sina egna systemkretsar i billigare mobiler som den här mellanklassen och kanske också sen i budgetmobiler. Det får vi se när de dyker upp lite senare i våren här. CPU-prestandan är faktiskt inte halvvägs efter utan kanske snarare en tredjedel. Men å andra sidan är grafikkretsen i den här relativt svag även för att vara i mellanklass som den är här. Så på det stora hela så går det inte riktigt så snabbt som jag riktigt hade hoppats. Det finns mycket kraftfullare mobiler i mellanklassen den här. Det finns också saker som den här gör bra eller nästan lika bra som en riktig toppmobil. Skärmen i den är alldeles lysande. Den har fantastiskt fina färger och perfekt kontrast, hög uppdateringsfrekvens och fin lyster och respons i. Den är inte riktigt lika ljusstark som de absolut senaste och bästa mobilerna, men när du kan komma upp i ändå en 1000 nits ljusstyrka på den så räcker den i nästan alla situationer ändå. Kanske inte om du har en direkt solreflex i skärmen så kanske du inte ser vad som står på den. Men annars tycker jag att det här räcker till precis allting alldeles utmärkt. Och ljudet i den här är ungefär lika bra som det är i Samsungs toppmobiler. Det är fin stereoljud, det är fylligt, kraftfullt. Så bra i alla fall som man kan begära i en mobil. Det är fortfarande ganska små högtalare i en sån. Men du lär inte bli besviken om du bara förväntar dig bra mobilljud i alla fall. Och en sak som är mycket positivt är att Samsung även i sina billigare mobiler erbjuder riktigt bra med Android-uppdateringar och ett fräscht och snyggt gränssnitt.
så att du förlorar inga viktiga funktioner och du kan fortfarande få Android-uppdateringar i hela 4 år och säkerhetsuppdateringar i 5 år. Det är det ingen annan just nu i alla fall som erbjuder i mellanklass, och det är bara egentligen OnePlus som erbjuder lika mycket bland de riktigt dyra toppmobilerna. Ja, förutom Samsung själva då. Tyvärr dras den här telefonen också med det som gör att jag tycker att Galaxy S23 Plus inte är en höjdarmobil. Det vill säga en ganska så bulkig design. Här är det till och med så att skärmkanterna är ovanligt breda. De är bredare på den här än de var på föregångaren Galaxy A53. Så det är en större och klumpigare och mobil som är obekväm att hålla med de här vassa kanterna runt som jag klagade på även på Galaxy S23 Plus. Så är det här telefonen du ska skaffa? Ja, om du suttit och funderat på en Galaxy S23 Plus men ryggat tillbaks för den otroliga prislappen som den har numera, så kan det här vara ett alternativ för dig. Där du får tillräckliga prestanda för allt du behöver, men du får inga höga prestanda. Du får en riktigt bra skärm, du får bra ljud, du får snabb uppkoppling, både 5G och Wi-Fi 6. Och dessutom med vad som verkar vara riktigt bra mottagning i den. Du får framförallt Samsungs utmärkta mjukvarupolicy, så du får många andra uppdateringar länge med den här. Så att visst finns det fördelar med den, men samtidigt så det har också en hel del saker med den som kanske inte riktigt står sig om man jämför den med andra konkurrenter i samma prisklass. Du kan få en mobil för 4 000-5 000 spänn som gör precis lika bra ifrån sig när det gäller kamera, när det gäller batteritid, när det gäller ljud och skärm och även ljud på den här. Och även är mycket snabbare. Så frågan är då, betalar du fortfarande extra för att det står Samsung på den här? Ja, det gör du. Absolut. Men det kanske är någonting som vissa fortfarande vill göra. Jag tycker dock att det kan vara dags att släppa sargen om du är en gammal Samsung-användare och ser dig om efter andra alternativ, för det finns många bra. Men är du konservativ så här har du ett bra alternativ.